Hej, välkomna till en ny video. Idag så ska vi spela Goat Simulator. För som är Goat Simulator betyder på engelska getsimulator. Som ni ser så är jag en get. Och jag tror att ni har sett detta förut, för jag har spelat det en gång förut. Jag har spelat samma spel en gång förut, Goat Simulator. Så jag behöver nog förklara så mycket. Men annars, för er som inte har sett det, så är det djur som förstör. Det går ut på att man är djur, olika djur som förstör. Och är bad boys djur som förstör. Och kolla. Och antingen om man vill ha den här clownmasken, eller så är man vanlig. Jag brukar köra vanlig, men då bryter vi oss ut härifrån. Man kan vara olika. Man kan antingen vara denna geten, eller denna delfinen i rullstol, eller denna flamingon som kan flyga. Den kan flyga jättehögt, men ni får se det sen. Eller den här kamelen. Men jag tror jag börjar med geten, för det är den som är den, alltså Goat som heter getsimulator. Så jag börjar med den. Alltså de andra gångerna har jag aldrig kört med geten. Så konstigt. Kolla öken. Ja, nu börjar vi. Kolla öken. Jag ska bada. Jag drunknar. Nej, vänta. Upp. Jag är uppe på land. Det var bra. Oceanen. Nej. Alltså jag har skitcoola nya gaming-hörlurar med mic till. Tyvärr, ni får inte se dem nu, men jag kan visa dem igen i någon video. Jag har inte gjort en video på jättelänge. Men i alla fall, vi springer mot staden. Jag tar detta hållet. Nej, detta. Hallå! Skynda dig! Just det, detta är det tråkigt såret. Sluta gråt! Eller gråta är det här. Jag har en plan. Varenda gång jag spelar detta är det typ varenda gång. Så står jag här, jag väntar på en bil. Och sen när det kommer en bil, så hoppar jag på den. På taket, det kommer en bil här. Det är slow motion. Nej, det är inte slow motion. Eller gjorde det. Vänta. Kom musik. Bra. Va? Ja, vi var det på. Alltså de kör lite konstigt här. De kör ibland så kör de på cykelvägen, men de är tokiga, de här människorna. Tekniskt sett är det jag som är tokig. Oh yeah. Kolla taxi, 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 taxi. Vi kör efter taxin. Springer polisen ut efter mig? Nej. Chokladfabrik, det är faktiskt en chokladfabrik. En detta. La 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 la. Jobba, vi är för lata. Hej då. Hej, tjena Bollis. Bollis är gräs. Bollis är gris. Hello. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Hello, it's me, boo. Yeah. You're the police. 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 Ni är så dumma, Bulles. Bulles. Bulles.
Nu är jag ett fängelse. Bu, bu, bu. Vänta, allvarligt. Hur ska jag komma upp härifrån? Oh shit, det var inte planerat. Jag tänkte faktiskt inte på det här. Alltså allvarligt. Allvarligt. Kommer man upp härifrån? Alltså. Okej, vi byter. För jag kommer aldrig komma upp här. Jag är redan uppe, eller vänta. Vi sticker. Nu tar vi flamingon. Vi flyger mot staden. Alltså ni ska få se, kolla. Där är högst där den kan flyga. Nej, jag måste. Den kan flyga över husstaken. Det är nog de sätter. Vad är det? Var det där ett flygplan eller? Där! Det är det som flyger. Åh, det är sån där människa som flyger med några konstiga vingar. Vad det nu heter. Jag måste snabba mig. Där var den. Nej, var är den? Har jag tappat bort den? Hallå? Kolla. Nej, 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 nej. Kolla på ett kudde. Jätte på ett kudde. Jag pruttar ut mot världen. Du, ska vi se hur långt han kan flyga. Hello, my name is Strudge. Bye bye. Oh yeah. Det var bara min lille potto som kom och anföll mig när jag spelade. Det var inget. Nej, shit. Han är död. Nu flyger. Det är den roligaste saken i det här spelet, att kunna flyga. Alltså, det jag hittade inte så mycket att göra. Vänta, jag tog den flygande grejen. Oh yeah. Motherfucker. Oh shit. Hello. Hello, it's Miss Struts. Ingen vill ha mig. Hello, är det någon som vill ha mig? Hello. Är det en pool? Oh nej. Kolla, det är typ en portal. Oh shit. Piratskepp. Först flyger vi på det. Och sen så pausar vi denna videon alltså. Jag kanske får klippa bort lite av denna videon. För jag märker att den här blev lite lång. Hallå. Det fanns inget att göra här. Vi sticker till den där båten. Tänk om man kan åka på den. Det var allt för idag. Ses nästa gång. Glöm inte att prenumerera, kommentera, likea videon. Alltså, det är det nya. Det är, nu är det blivit som det är nästan viktigare att likea. Men det är mycket, mycket, mycket viktigare att prenumerera. Och just det. Så ses vi nästa gång. Hej då!